Hej, idag är det lördagen. Och till min och förhoppningsvis er stora glädje så är jag mycket piggare idag än vad jag var förra veckan. Fastän jag mår ungefär, eller jag mår lite samma för att jag var... Igår gjorde jag min debut som 18-åring. Vilket betyder att jag var ute på klubb och festade. Woo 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 woo. Ikväll så ska jag ut en gång till, nämligen för att min kompis, eller ja, Niklas, ni vet, ni kanske inte vet alla, men de flesta vet, Niklas. Han och hans syster, de har en klubb på en, alltså en klubbkväll, typ där de spelar brittisk musik, typ, ja, ni vet, brittisk musik. Så de ska ha varannan lördag och det börjar ikväll, så det ska faktiskt bli jätteroligt och dit ska jag gå. Och Sara, jag blev fett imponerad av dina Google Translate skills. Eller var det Google Translate? Vad var det egentligen? Hur kunde du uttala det så bra? I want to know. I want to know. Please tell me the answer. Because I want to know. Idag är nördigt. För att... Willand, min kompis. Han bara, shit, han har börjat gilla så här sydkoreansk pop typ. För ett tag sedan. Och vi bara, men skärp dig liksom. Gud vad töntigt. Och sen så bara... Så en dag för några dagar sedan så var jag så här ledsen. All musik jag lyssnade på bara gjorde mig ledsen och allting. Så jag bara, shit, någonting måste ju finnas som kan göra mig glad. Och så sökte jag på en av deras låtar och så blev jag helt kär i den. Och så insåg jag att han som är main rapper, alltså han är så snygg. Han är så himla snygg. Jag trodde aldrig jag skulle tro det men tycka om en asiat att han var liksom to die for snygg. Men this guy is. Mm. De heter Big Bang. Det är typ sån musik som jag lyssnade på när jag var 40s, fast på sydkoreanska. Här kommer ett litet performance till Big Bang av Laura. Eller ett litet utdrag ur en performance. Det känns inte som att jag har någonting mer att säga. Och det är inte så kul. Men ja, det har jag nog inte så, Klara. Vi ses imorgon.